Där. Så. God morgon. Idag är det skärgårdsabborre som gäller. Jag ska stråla samman med min polare Tibban och så får vi se vad dagen har att erbjuda. Häng med! En rejält mild januari har inte varit positivt för havsisarna. Men med minusnätter hela veckan innan så är det inga problem för oss att ta oss säkert ut till de väntande abborrarna. På osäkra skärgårdsisar kör jag alltid flytoverall och givetvis hänger isdubbarna runt halsen. En ispik rekommenderas starkt för att undvika att hamna på allt för tunn is. Och förstås dubbar på fötterna för att slippa vurpor. Djupet är runt 2-3 meter och det är cirka 25 cm klar kärnis. Det brukar göra abborrarna lite försiktigare. Och hittar man då fläckar med gråis där fisken får ett skyddande tak, då kan det ofta vara skillnaden mellan succé och fiasko. Kunde inte bli en mycket bättre början. Redan i andra hålet kunde en riktigt fin abborre inte hålla munnen stängd. Och efter en kort och odramatisk drill hamnar den här kilosfisken på rätt sida om isen. Vilken härlig start på dagen! Jaha. När det är så här grunt brukar vi mest fiska ganska nära botten. Men när abborrarna är lite tröga lönar det sig ofta att variera sig. En av mina favoriter är hissen, som visade sig vara riktigt bra den här dagen. Den innebär att man steg för steg höjer pirken en bra bit upp, för att sen sakta sänka den nedåt igen. Hugget kan komma både på upp- och nedvägen, eller när man är tillbaka vid botten. Andra favoriter är tokrycket, där jag gör 5-6 rejäla tokryck för att sen låta pirken vara stilla en liten stund. Och bottenstudsen förstås, den är aldrig fel. Ja, här har jag haft ett nafs. Jag ska faktiskt ta och byta. Lite mormyrska.
söt men arg borre. Så, ska vi komma tillbaka. Jag har gått från minusgrader till runt plus nu. Och jag tror det är det som får isen här att helt toka till sig. Det smäller nog sanslöst sedan 10 minuter tillbaka. Får se hur det påverkar fisken. Här idag gäller det att flytta, hitta fisken och stå väldigt stilla. Ha iglar på huvudet. Så det gäller att träffa dem precis. Trixa lite. Så, nya hål. Det är bra om isåskan slutar. Ja. Att det bara var något tillfälligt. Behöver man drilla en stor abborre så är det inte roligt att ha ismos kvar. Stilstudio på Tibban här. Känner ingen press. Det räcker ju inte med att det finns en massa fisk. Tyvärr så måste man kunna fiska också. Ja, men du brukar ju piska mig på balansen, men ibland slår man till. Hur långt över botten kör du nu? Ja, drygt. 15. Men vi är ju på ett vatten där fisken inte är bottenbunden. Den kan ju vara var som helst, vissa dagar säkert. Precis, och vi har märkt idag att vi har fått fisk en bit upp också ibland. Och sen framförallt när man har kört lite där uppe och gått ner så har det kunnat komma någon fisk. Men de står stilla och fulla med iglar. Ja. Så. Jag har haft 2 hål med 10 varje, men eller drygt 10. Titta där. Så ska det gå till. Så ser de ut. Ja. Mellan fisken. Perfekt. Studie på Tibban igen. Oj, där kommer det. 4. Oj. Ja. Jag har fått igång dem lite. Jag tycker det är kul, ja. Märr och stöter. Ja, hela linan korvars uppåt, Jordan. Ta en liten stilstudie ovanifrån. Ja, det är slut. Nu beställer vi en abborre här, Timman. Ja, det är ju faktiskt en kvar här. Minst. Det ser ut som det tog slut. Ja. Ja, vad är det? Nya hål. Nya hål. Nya insatser. Ja. Ja, en klar trend som vi har upptäckt under dagen här, det är att de här gråfläckarna, frusna stöpet eller vad det kan vara, är klart överlägset. Så fisken verkar ställa sig under
de här fläckarna. Och det har ju varit halvsoligt hela dagen, och det vi också har märkt är att vi får mer abborre på så att säga den sida som är längst från solen. Så att såna här grejer gäller ju att hålla lite koll på. Så vi ska se om det fortsätter så. Ingen dålig isåska eller? Nej. Där. Så. Nice. Helt klart var fisken inte riktigt på gång idag. Det kändes som att de inte gärna ville röra på sig, och det gällde att borra rätt i skallen på dem. Det tog oftast flera minuter i ett hål innan borrarna gav sig till känna, och det krävdes en hel del trixande. Plus det faktum att de flesta abborrarna tog på träkroken, och det var bara i de få hål där det blev fler abborrar som de triggade igång varandra tillräckligt för att bita över hela pirken. På tal om träkrok, den nya snygga träkroken jag tillverkat, funkade ju klockrent. Om det var den som gjorde att jag spöade tibban, eller om det var ren tur, ja, bara abborrarna vet. Men här kan du i alla fall se hur man snor ihop en riktigt bra limkrok. Ja, då var det avklarat. En riktigt bra dag. Inte toppenfiske, men summerat så jag fick 47 abborrar och tibban fick nog runt en 30. Hade ett par fina hål med fisk på, som snittade kanske en 3 hekto, upp närmare 4. Och lite toppfiskar på 1029 och någon strax över 800. Så härliga, fantastiska fiskar. Ja, härligt. Tack för att ni har tittat.